Alltså, du Rico, varför är vi tillsammans egentligen? Det är för vi älskar varann. Jag bråttom. Bara en kiss. Nej, jag hinner inte. Klart jag. Nej. Ses igen, min prins. Du, vi måste gå upp nu. Men du. Ja, förlåt, jag ska inte pressa dig. Jag förstår att det kan ta tid innan allt blir lika bra som det var förut. Jag hoppas att du kan förlåta mig. Så. Jag har förlåtit dig. Är det något annat som stör så... så säg det. Nej. Det är ingenting. Du vet, det är inte alla som får dela säng med så ung och stilig man som dessutom är på väg upp i karriären. Tack. Men jag slipper gärna känslan av att dela sängen med en lill Carl Gripenhjelm. Känner du så? Om du håller på så där så... Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Speciellt om du inte pratar med mig så jag förstår. Men det är ingenting. Jag är bara jättetrött. Jag kanske kan pigga upp mig en middag ikväll. Bara du och jag. Jag slänger ut de andra så fixar jag någonting riktigt romantiskt. Mm. Vad är det för någonting? Det här är en mycket prisvärd rioja. Passar bra till kött. Kanske grillat. Drack du hela den där igår? Ja. Och det är varken första eller sista gången som jag festar till lite för mig själv. Jag har mina vanor. Om du ska bo här så får du nog ta och vänja dig vid dem. Mm. Kimmy. Varför ligger du här? Och det frågar du. Ja. Jag försökte pussas och kramas och mysa lite igår, men du somnade. Kan inte ha lust jämt. Nej, men när någon låtsas sova fast han inte gör det, då är det något som är väldigt fel. Men det gjorde jag inte. Jag var trött. Stå inte och ljug, Fredrik. Du låtsades sova för att du inte vill ha sex med mig. Det är ett problem. Om du inte vill lösa det, du kan väl lika gärna skita i det här. Bestäm du. Kan vi inte prata om det här ikväll? Jag vill prata om det nu. Jag hinner inte. Jag måste till jobbet. Jag är sen som det är. Jag ska duscha och... Du, jag kommer hem till lunch. Jag lovar. Hörru. Ja? Jag sticker till tingsrätten ett tag. Jag ska kolla lite grejer. Du, vi behöver cornflakes. Och kaffefilter och... Ja, glödlampor. Och så... Ja, tvättmedel. Kan inte du köpa någonting gott till middag sen också? Här. Nadja, det här funkar inte längre. Vadå? Jag vill inte bo här. Nej. Nej, du är så himla konstig. Det är tumör, du går ju upp och ner som någon jojo. Och det är som du döljer något för mig. Det är något du inte vill berätta, eller hur?
Vadå, vad skulle det vara? Jag tänker inte gissa. Berätta istället. De Burmannen gör, eller hur? Du har varit så jäkla konstig sen du träffade honom. Du behöver inte oroa dig, jag lovar. Det har ingenting med dig att göra. Men snälla, det är klart det oroar mig. Du är min kompis. Om jag lovar att jag skärper mig då. Håll kvar då. Alltså, du är min enda vän just nu. Men det finns vissa saker som inte jag kan berätta för dig ens. Vad för något? Jag fattar att du blir orolig när du säger sådär. Snälla, håll kvar. Ja, okej. Okay. Tack. Det dröjer säkert inte länge förrän du har hela lägenheten för dig själv dessutom. God morgon. Hej, är du här? Skulle bara hämta upp lite papper från Mischa. Vi hade ju vårt möte igår kväll. Ja, ja. Mycket jobbsnack där, förstår du? Ja. Han är ju för söt. Säg inte att han är upptagen bara. Vadå, är han det? Du glömde den här. Åh, tack. Vi ses senare. Där hörde ni. Och då snackar vi inte jobbmöte. Vilken liten rackare du är. Va? Var ska ni ses någonstans? Världshuset. Det kommer inte bli mycket sömn i natt. Alltså. Det finns skedar. Måste sånt där smaka så illa? Du ser för jävlig ut. Tack, jag älskar dig också. Du är supet i flera dagar nu. Du får... Kanske dags att lugna ner dig lite. Ge mig telefon. Johan, gå in och lägg dig i personalrummet. Det kommer däcka snart. Ge mig telefon. Men vem ska du ringa? Ta hit den. Hetsa inte upp dig nu. Ja, god morgon, god morgon. Det här var Johan Karlsson och jag söker Charlotte Gripenhjelm. Hon är tyvärr inte anträffbar. Ja, men alltså, kan du se till att hon blir anträffbar då? Jag har ju... Ja, men det är väl bara att koppla in mig. Eller gå och hämta henne. Ska det vara så... Hör du, är jag tvungen att komma dit för att visa dig hur man gör sitt jobb? Hör du? Hallå? Subba! Åh, då ta det lugnt. Hej. I'm gonna take a piss. When I come back, your sorry ass better be out of here.